Vi tror att 18 000 journalister vet mer än dina 200 Facebook-vänner. Så därför har vi byggt sammanfatta.se. Vi som gjort det är Peter, Emil och jag heter Johannes. Vi läser in artiklar från Sveriges största nyhetssajter. Sen så använder vi Wikipedia-rubriker för att hitta ämnen i artiklar. Och tanken är då att om vi hittar ämnen på flera olika tidningar så ska det ämnet vara högst upp hos oss. Så att det blir som en aggregerad startsida. Dessutom så är tidningarna lite dåliga på bilder. Så vi har kompletterat så att alla artiklar har någon bild från Google Images. Ja, sen när vi plockar bort annonsen också. Vi tyckte de var lite tråkiga. Nej, men ärligt talat. Affärsmodellen är ungefär som Spotify. Vi tänker oss att ni ska prenumerera på den här tjänsten. Och så ska vi då skicka pengarna vidare till tidningarna. Och på så sätt så kan de tjäna pengar. Så vad säger ni? Skulle ni pröjsa 50 spänn i månaden? Ja. Tack. Oh, just det. Vi kommer nog förmodligen behöva lägga den här i stängd beta efter den här veckan. Så gå gärna in och prova medan den är öppen. Innan tidningarna börjar jaga, menar du? Ja, det är bra.